Om jag ska försöka förklara DCD-processen då, den här nya donationsformen, alltså för Sverige ny, men den är ju etablerad internationellt sedan många, många år tillbaka. DCD står för Donation After Circulatory Death, som vi på svenska då kallar för donation efter cirkulationsstillestånd. Här är då vägen till döden en annan. Det bygger ju egentligen på att hjärtat stannar, cirkulationen upphör och all blodtillförsel till kroppens organ, inklusive hjärnan, upphör. Och får hjärnan inget blod efter en viss tid så har man utvecklat det man kallar total hjärninfarkt och patienten är avliden. Det kan exempelvis vara en patient som har genomgått återupplivning efter ett hjärtstillestånd och som har fått syrebristskador till hjärnan. Efter ett antal dygn så upptäcker man, eller konstaterar man, att patienten har obotliga svåra hjärnskador som är oförenliga med ett fortsatt liv. Och all vård och behandling, den ska ju gagna patienten. Läkarna konstaterar då efter samråd att det här är en behandling som inte är till glädje för patienten och då ska den avbrytas. Det vill säga den livsuppehållande behandlingen ska avbrytas. Det här förankrar man och informerar man nogsamt med anhöriga i brytpunktssamtal. Och man har säkert förvarnat om detta under tidigare samtal under vårdtiden. Och det är väldigt viktigt att förstå att livsuppehållande behandling, den avbryts oavsett om donation är aktuell eller inte. Utan det bara, vi har alltid avbrutit vård inom intensivvården i Sverige, det har vi alltid gjort. Men nu har vi också möjligheten att då lägga till en process, nämligen att möjliggöra för den här personen att kunna donera. Idag har vi ju en del patienter inom intensivvården som har svåra hjärnskador, men de utvecklar inte total hjärninfarkt under pågående intensivvård. Och där har ju historiskt sett varit så, där har man så småningom avbrutit vården och patienten har fått avlida då efter att hjärtat har stannat. Men då har man inte kunnat omhänderta några organ. Så det här öppnar möjligheten för fler svenskar att kunna donera.